I vanliga fall så gör vi ju inte den här typen av projekt, men just i Marieberg var miljönyttan så stor och den samhällsekonomiska påverkan begränsad, så vi valde att tillsammans med flera olika aktörer göra det här projektet och riva ut dammen. Vi vill ju att rivningsarbetena ska påverka ån så lite som möjligt, så vi började med att anordna en fiskpassage, en tillfällig fiskpassage längst bort i ena änden av dammen genom att riva tröskeln där väldigt snabbt. Redan medan de gjorde jobben så såg de att fiskarna valde den vägen. Sen kommer vi att fortsätta att riva hela vägen in till andra stranden så att det blir helt fri passage. Vi står vid Nybro, en kilometer uppströms som kraftverket och dammen som vi håller på att riva ut. Här kan man se effekten av avsänkningen. Det har bildats ett strömmande parti med varierande vattenhastigheter och stenar som har kommit i dagen. Och det är ungefär så här vi vill att det ska se ut vid Marieberg när vi är färdiga med återställningsarbetena. Redan nu så ser man att det börjar bli grönt på många av de här blottlagda stränderna. Och inom ett år så kommer det att ha etablerats växtlighet så det ser naturligt ut. Det sista steget i projektet är att återställa åfåran till naturligt förhållande. Och där samarbetar vi med flera olika samarbetspartner för att det ska bli så bra som möjligt. Vi vill ha en varierad miljö med djupa partier, grunda partier, strömmande partier och lugna partier. Så att så många olika djur och växter ska trivas här när vi är färdiga.